det här ut. Jag älskar gamla lådor och jag har fått tag på en liten variant av en köpmatsdisk. Och till det så har jag tänkt använda 5 olika färger. Jag har Authentic Shop Paint. Då har jag en ljusgul som heter Sunkissed. Jag har en ljusrosa som heter Smoothie. Och jag har en ljusblå som heter Summer Sky. Sen ska jag faktiskt använda Miss Mustard Seeds Milk Paint också. Jag kommer ha Flow Blue och jag kommer ha Lucky's Green. Jag ska göra en lager på lager med alla de här färgerna. Så att den här kommer bli väldigt färgsprakig, den här byrån. Jag kommer använda den här som förvaring, fast förvaring i butiken. Så att jag kommer sätta på alla olika knoppar som finns inne i lager och på de här lådorna. Och så kommer jag förvara dem där i. Nu kanske ni ser också, mina fingrar, att den här är inte särskilt ren. Men jag vill ändå ha kvar det här utseendet, så jag kommer faktiskt fuska. Så jag kommer bara lägga på Miss Mustard Seeds Tough Coat på detta för att behålla precis samma utseende. Men man ska liksom inte bli så här smutsig av att ta på den. Och det kommer jag göra samma sak på toppen av den här. Den här tycker jag är skitsnygg som den är, men som sagt, det är inte så kul att få alla smutsen. Så tough coat på detta, tough coat invändigt på lådorna. Så kommer det här bli kanon. Jag kommer måla den här lilla kanten här, men jag kommer inte måla här uppe på. Den här kommer bli så jäkla fräckt, den här byrån. Färgen som jag har valt att använda i botten är Authentico Vintage då, för det här är möbeldekormålning. Färgen är Summer Sky. Så jag målar bara på ett lager med den här på byrån och på alla lådorna. Blåa färgen har torkat, så ska jag lägga på klarvax på, och då har jag valt att bara kleta på det med pensel, för det ska vara ganska slarvigt. Sen direkt så kommer jag måla på med Authenticos Sunkissed, en ljusgul färg, och till det så behöver jag naturligtvis en pensel. Och sen då, som jag har nämnt innan, så fäster Authenticos färg mycket bättre än vad Miss Mustard Seeds gör, när jag inte har bindningsmedel i den då. Så därför har jag dessutom tagit fram en vattenspraya som jag ska spraya på för att få ett bättre glid och för att få ut färgen lite bättre. Sen på med klarvax då. Vaxet behöver jag inte låta torka någonting överhuvudtaget innan jag börjar måla. Det är faktiskt till och med bättre om jag börja måla innan det har torkat, eftersom att jag ska slipa bort och få fram olika färglager. Så. Att jag har haft på så pass mycket vax att jag behöver inte skrapa så himla mycket på själva ytan här. Det jag har gjort nu är i alla fall att jag har skrapat fram lite trä i kanterna.
Bara för att underlätta så att jag säkert kan komma ner till träet sedan. Utan att för den saken skulle behöva slita ihjäl mig. Nästa färg. Jag har inget bindningsmedel, men det är Miss Mustard Seeds Milk Paint Flow Blue. Jag har valt att inte ha på vax mellan de här färglagren nu. Jo, jag tar på lite grann. Gör jag faktiskt. Lite vax på. Blanda runt i färgen, för den här har ju stått ett tag nu. Som ni kanske ser redan nu, så eftersom att jag har lagt på vax på här nu, så spricker färgen upp, eller den flyter undan liksom, där den inte vill fästa. Och det är jättebra, för att då är det busenkelt för mig sedan att jobba fram de underliggande lagren. Så vi fortsätter, och sen ska den här få torka, och så gör jag precis samma sak varje färglager sedan. Som sagt.